Ja. Ska vi prova att släppa bull här, tänkte jag. Jag har ett tips här om att det gick en björn här igår kväll. Så det blir lite intressant. Det börjar på att bli en... ja, det är inte gammal. 10 timmar ungefär. 11 timmar kanske. Så det provar vi. Träning av hundar, oavsett vilken typ av vilt du vill träna på, är nyckeln till framgång. Det en del missat och somliga redan vet är att träning och utvärdering av jakthundar är det som gör att jag som hundägare vet min hunds fördelar och brister i de flesta situationer. Ja, då får vi se. Då är Bull lös på spåret i varje fall. Man reder ut. Det skulle kunna vara så, inte det är bara två fötter han har satt så där. Det jag kan se så är det ju björn. Det verkar ju vara en, som sagt, inte så stor björn enligt vad det ska vara. Så, ja. Det är väl racet igång eller vad det heter. Det är väl bra. Det som är lite synd är att jag glömde att sätta på hundkameran, vilket jag tänkte, men ja, ja. Då får vi väl se då, för den här dagen avlöper. Vilket är att det jagas rätt saker, och det finns ju inget tecken på, det borde synas bra här. Det är något annat än björn, och det ser väl ut som att det är en björn som har farit. Förmodligen haft lite försprång, så han har inte haft tokbråttom över vägen. Han har liksom far upp i vägen och sen kastat åt sidan. Ja, vi får se. Med Bull, som nu står och skäller ståndskall på björnen, så är det dags för Boss att också släppas dit. Ja. Ja, nu var Bull släppt i spår, eller Boss släppt i spåret här då. Bull står en kilometer här bort ungefär när själva ståndskall verkar ha stått här ett tag. Kanske 20-30 minuter eller någonting. Ingen jättelänge. Men han verkar stå där då. Nu släpper jag på Boss på spåret så kommer det att gå loss. Men å andra sidan så är det ju viktigt att båda får jaga. Så, ja. Fortsättning följer. Det här med att släppa på en hund till innebär i regel att ståndskallet flyttar sig. Men å andra sidan så vill jag ha två samarbetande hundar som ett ekipage. Så behöver jag träna och testa det också. Ja, Bull och Boss. Jag har stått en stund men så var det som sakta sakta gångstånd av det nu. Det rör sig inte fort. Ett tag var de nere i en svacka, då hördes nästan ingenting, men nu var de uppe på en krön eller någonting. När Boss kommer fram till ståndplatsen så går det som förväntat loss. Men stannar förvånansvärt fort
för att vara en liten björn. Efter ungefär 700-800 meter.
Att träna på stora rovdjur är något man ska göra med viss försiktighet. Är inte hunden mogen mentalt så bör man vänta. Annars kan ett sånt här björnmöte vara sista gången hunden tittar åt en björn eller ett björnspår. Sex dagar senare, efter den här träningen, hamnar vi på ett skarpt eftersök på björn. Det är också då man faktiskt ser att hunden inte fått några negativa associationer till björn. En bra jakt eller träning är i min värld ingen gång, utan jag vill se ett antal lyckade jakter eller träningar för att bli bevisad om hundens kvaliteter. Till slut träar björnen och jag går in för att koppla och berömma hundarna. I min värld borde det här vara en perfekt träning. Från släpp till träd ungefär 4 timmar och båda hundarna får avsluta när det fortfarande är kul. Vad bra, gubben! Ja! Med hundarna kopplade så är det bara att ta sig mot bilen och avsluta dagen. Björnen, den gör som de oftast brukar göra. Den klättrar ner så fort det blir lugnt. Thank you.
ska jag gå igenom hundarna och kolla, för jag hörde i varje fall att Bull skrek ganska bra förut. Och vad jag kunde se på drönaren så har ju björnen blivit ganska, eller björnen jagar hundarna lite. Så jag ska kolla igenom hundarna och se hur det ser ut där. Här är ett hål. Skrap i alla fall. Genomgången av hundarna gav inget alarmerande, trots att Bull blev lite nedtryckt emellanåt. Men det viktigaste för mig när dammet har lagt sig är att jag kan se att Bull och Boss kommer ge mig fantastiska björnjakter i förhoppningsvis många år framöver. Det här var allt för denna gång. Vi ses snart igen. Hej då!